Hallå allesammans, välkomna till en ny video på Fotbollssnack. För 2 veckor sedan laddade vi upp en bygger om Djurgården-video och i kommentarerna där så var det väldigt många som önskade att jag skulle bygga om Hammarby. Och det är ju ganska förståeligt med tanke på hur situationen är i klubben just nu. Man är utan en tränare och det finns några positioner som man kanske hade behövt förstärka eller byta ut. Så det är det jag tänkte göra i den här videon då. Men jag vill ändå säga det att det har ryktats intensivt om flera tränare till Hammarby. Och i den här videon kommer jag tillsätta den tränaren som jag tror hade varit bäst för Hammarby utifrån lite vilka som har ryktats och vilka som är möjliga och sådär. Men vill ha sagt det också att när ni ser den här videon så kan det mycket väl ha presenterat en tränare redan. Och jag har försökt välja ut spelare då som jag tror att kommer passa in generellt i Hammarby oavsett vilken tränare det blir. Men vi kommer lite till spelars filosofi och vilken formation och så jag väljer att ställa upp laget. Vill ju ta det också att det var ju väldigt stökigt under 2021 i Hammarby. Först då Stefan Billborn som lyckades ta Svenska Cupen då, klubbens andra trofé i historien och den första cuptiteln då. Men fick lämna då han inte lyckades lyfta Hammarby efter att ha haft ett ganska svagt 2020. Blev ingen bättre start på 2021 i ligan då. Sedan kom Milos Milojevic in och fick en väldigt fin effekt på laget. Man presterade mycket bättre i allsvenskan och man tog sig till playoff till Europa Conference League då, där man bara föll i en straffläggning. Och det är lite tjatigt att ta upp, men Hammarby-supportrar har ju ändå rätt när de säger liksom att de vann höstallsvenskan. De var det bästa presterande laget på andra halvan av säsongen. De var ett väldigt starkt hemmalag över hela säsongen då, de slutade tvåa i hemmatabellen efter AIK. Det var bortaspelet som ställde till det, och även om man var då väldigt bra under hösten så var det ändå några resultat, och framförallt på bortaplan, som var lite konstiga, lite oväntade poängtapp och förluster som det där prestationen också såg väldigt konstigt ut. Men det är ju någonting som Hammarby inte behöver tänka så mycket på egentligen med tanke på att tränaren som var ansvarig för de matcherna har ju fått lämna, Milos Milojevic, och när jag spelar in den här videon så presenteras han precis till Malmö FF då. Det var ju en tränarcirkus där han ville lämna efter bara sådär 5 månader blev det väl i klubben, då han ville till Rosenborg då, ta över där, och då åkte han till Norge utan klubbens tillåtelse. Det är i alla fall det vi har sett i media, att det är så det ska vara. Vill inte säga att det definitivt har varit så, men det är så ryktena har gått i alla fall, och det var inte något som Hammarby uppskattade alls, och han gjorde sig därmed omöjlig i klubben. Sedan så blev det inte Rosenborg, och då fanns det liksom inget annat alternativ än att Hammarby sparkar honom. Så att, det är ju en situation där det är många som liksom har pekat finger åt Hammarby och skrattat åt dem och sådär, men egentligen så tycker jag Hammarby skötte det precis som de skulle och kunde göra. Det var liksom något som låg utanför deras händer. Det är ju även en klubb som har underpresterat lite. Just med tanke på att det ryktas om att de har näst dyrast lönebudget i allsvenskan efter Malmö FF. De ska även ha näst dyrast truppvärdering då. Enligt Transfermarkt efter Malmö FF bara. Men om man slår ut det per spelare då så är man faktiskt högst upp. Och man får ju ta Transfermarkt värderingar lite för vad det är. Det är ju ingen fakta direkt så, men det ger ändå en indikation på att det är ett lag som har väldigt mycket värdefulla spelare som jag tycker de borde få ut mer av. När den här videon spelas in så har 5 spelare släppts från klubben. Det skedde för ett tag sedan, men målvakten då, Ostedt, har lämnat. Sedan har även Axel Sjöberg, mittbacken, lämnat. Vladimir Rodic och David Ekham har båda lämnat. Ekham var ju bara lån. Paulinho har också släppts. Så de 5 spelarna är klara så för. Sen är det 3 spelare som inte har kontrakt med Hammarby. Av vad jag kan hitta i alla fall. Men där det inte har stått någonting om vad som händer med dem. De 3 spelarna är då Kalle Björklund, Filston Mawana och Abbe Khalili. Kalle Björklund skulle definitivt kunna vara ett alternativ man kunde förlänga som ett extra val på mittbackspositionen. Har ju spenderat förra året i Västerås på lån där i Superettan. Filston Mawana har knappt spelat för klubben, eller han har väl inte ens spelat för klubben, så det känns inte aktuellt att det ska bli förlängning där. Och sedan då, Abbe Khalili är ju långtidsskadad just nu, så att man får se vilken form han kommer tillbaka till. Det har ju, vad jag har sett så är det ändå så att det är tänkt att han ska stanna och träna med klubben fram till sommar.
han i alla fall. Och att man kommer att utvärdera under våren om det är så att båda parterna är villiga att förlänga. Det är en spelare med en väldigt hög högsta nivå, så definitivt en spelare som kommer han bara till en form och vill fortsätta i Hammarby, så är det ju ett väldigt bra alternativ. Sedan har man sålt två spelare då. Joe Mendes har gått tillbaka till AK, är det väl, högerbacken då. Det är ju ett tapp med tanke på att han anses vara en väldigt talangfull högerback, men inte mer än så. Och sedan då har man gjort en stor försäljning i Aziz Autara Mohamed, som har lämnat då för Genk för 30 miljoner. Hammarby har precis bekräftat det när jag spelar in detta. Så det är ju en jätteförsäljning. Och det är ju den näst dyraste försäljningen efter Odilon, som man har haft en väldigt fin effekt på de här värvningar man har gjort från Afrika då. Och man kan ha det med sig när jag gör mina värvningar i den här videon, att det är väldigt svårt att ha koll på vilka talanger man ska plocka upp där nerifrån när man liksom inte är insatt. Men på vissa av de här positionerna jag förslag på skulle det definitivt kunna dyka upp någon talang som de haft span på. Där liksom en talang från Elfenbenskusten eller sådär skulle kunna vara aktuell. Man har ju en bra historik nu med Odilon, Aziz och även en Amo. Det är väl framförallt han som har ryktats säljas också. Aziz var det väl mest rykten om, och där blev det ju klart. Amo är också en spelare som skulle kunna försvinna. Men för att om Hammarby ska ta nästa steg, så krävs det att man håller sådana här spelare lite längre. Att alla kan inte lämna direkt, och jag förstår ju att Hammarby kan värva de här spelarna just på grund av att de har fått löften om att när ett bra bud kommer in så kommer de få gå. Det kommer inte bli för mycket bråk från klubben, och det är ett bra upplägg som har funkat nu. Men det gäller ju också att kanske lyckas hålla kvar dem ett halvår eller ett år till liksom. Så att en AMO tycker att man ska göra allt för att hålla en säsong till. Det tror jag absolut inte hade skadat hans karriär heller. Och han hade kunnat vara en av Allsvenskans absolut bästa spelare det här året om han stannar då. Sen har man värvat lite spelare. Det är tre spelare just nu i alla fall. Edvin Kurtulus då, som spelat mycket högerback i Halmstad. Men är väl tänkt, eller har i alla fall sagt att han vill lira mittback, och är väl det egentligen. Men har fått spela högerback i Halmstad med tanke på hur skadesituationen har varit på den positionen i den klubben. Och jag kommer diskutera honom lite närmare lite senare när vi kommer till uppställningar och sådär. Nästa spelare är Joel Nilsson då, som får väl vara en högermittfältare slash wingback. Det är väl inte så att jag ser att han ska kunna spela som en traditionell högerback direkt, utan en offensiv spelare som skapar väldigt mycket från sin kant. Skulle vilja säga att han är den bästa, eller i alla fall en av Mjällbys bästa spelare förra säsongen. Så både han och Kurtulus kommer ju som Bosman, så att det är ju bra värvningar att göra utan en övergångssumma då. Den senaste spelaren som har anlänt är 18-åriga Sebastian Selin, som jag tänker vi tar lite närmare alldeles strax. Men då kommer vi till det som behövs då in den här vintern. Och det är ju definitivt så att en tränare ska komma in. Det är ju inget snack om det. Utan frågan är då vilken typ av tränare man vill ha in. Med Milos så valde man att ta in mer en internationell profil. En utländsk tränare som ska komma in och vara kravställare. Lite mindre kompis, som Stefan Billborn ibland blev liksom lite anklagad för. Att han var mer sån som var närmare spelaren, lite sådär, kunde komma om dem och få dem att utvecklas på så sätt, medan man vill ha mer en internationell touch, lite högre professionalitet och sådär. Och det tyckte man då att man fick med Milos. Nu har han lämnat, så det kan ju vara något man kan tänka på när det kommer till vem som ska ersätta honom då som tränare. Och jag tänker att jag ska ta upp tre namn här. Först han två som har ryktats en hel del om, men som jag inte ser som det optimala valet. Och sedan då mitt val sist. Och två som har ryktats då är Pep Clotet. Som senast kommer från Spal, där han har fått sparken väldigt nyligen. Har tidigare även tränat Brescia och Birmingham. Har erfarenhet från Allsvenskan när han var huvudtränare i Halmstad. Och även då assisterande i Malmö FF. En tränare som spenderar väldigt kort tid i varje klubb har ju en snitttid per klubb på mindre än ett år. Så att det är ju en tränare som inte alls har bidragit på det sättet som
en Hammarby vill ha ändå. Man vill ju inte ha en tränare som bara fått sparken hela tiden. Så det känns inte som ett helt klockrent alternativ. Sen hade han något på gång i Brescia där innan Brescia valde att gå för Filippo Inzaghi istället. Så att det är inte så att han har misslyckats på tal liksom i varje klubb, inte, absolut inte. Och han har ju varit i klubbar som inte alltid haft de kanske lättaste förhållanden. Så att dessutom när man är tränare i Italien så kan det gå extremt snabbt med tränare in och ut. Ibland helt plötsligt så är de tillbaka igen och sådär. Så att man får ju ta det för vad det är, tränarsillen liksom. Men han känns inte som ett klockrent alternativ. För jag vill säga det nu att jag tycker att den truppen man har med Hammarby just nu, så är det helt klart att en fembackslinje är det optimala utifrån den truppen nu. Annars får man göra ganska stora förändringar ändå. Eller kanske inte jättestora förändringar, men några förändringar om man ska ställa om till en fyrbackslinje. Och det är ju det han har framförallt använt. Han har alltid använt en fyrbackslinje. Sen har ställt upp mittfältet och anfallet lite på olika sätt. Lite för att anpassa utifrån det materialet han har haft tillgängligt i olika klubbar, så det är ändå något positivt att han inte låst stå i ett system, utan han anpassar och ser till vilka spelartyper och profiler han har i sin klubb, så att det är ju något positivt. En annan som har ryktats är Jens Gustafsson. Han tycker jag är ett bättre val med tanke på att han just då ställer upp ofta med fembackslinje. Det var ju den formationen han var mest framgångsrik i Norrköping. Det är ju ändå tränare vars rykte har fått sig en liten törn med tanke på den sista tiden i Norrköping där det inte blev så bra till slut, och lämnade då sen och gick till Hajduk Split. Där fick han ju sparken efter bara några månader, men det får man ta vad det är. Det är ju en klubb som snittar ungefär 3-4 tränare typ varje år, så att det är ju väldigt stor ruljans där, och det är kanske inte just Jens Gustafssons fel. Det man kan ställa sig frågan dock till honom är ju att han är ju inte den här starka profilen som det oftast krävs i större klubbar i storstäder, och speciellt i Stockholm. Han är inte så som verkar tycka om rampljuset allt för mycket, utan han vill vara tränare. Han njuter liksom inte av att stå och få fram sitt i intervjuer. Och han passar ju definitivt inte in på den här liksom mer utländska profilen som ska komma in som kravställare. För det har vi sett i Norrköping, så har det pratats om att Rickard Norling är mycket mer taktisk nu och drillar spelarna, medan Jens Gustafsson var en sån som fick spelarna att prestera på en hög nivå, för att han var liksom lite av en extra pappa till dem. Så det beror ju på vad man vill ha. Samtidigt så är ju Hammarby en situation där man har ganska många unga spelare som man vill utveckla. Har äntligen fått igång det där att man ska få fram spelare från ungdomslagen, och då kanske en utvecklande tränare som Jens Gustafsson är ett bra alternativ. Han och Jesper Jansson borde ha haft någon typ av kontakt, även om de inte spelade i Helsingborg samtidigt, men de har ju båda liksom kopplingar till den klubben, så det är inte helt omöjligt att de känner varandra på så sätt innan. Men sen var det ändå så att i Norrköping så var han manager och hade mycket mer att säga till om då när det kommer till övergångar, och värvade ju väldigt många spelare som de kunde sälja dyrt och var ju väldigt framgångsrik med det. Så att det kan ju vara en inriktning Hammarby kan ta, men där känns det inte helt optimalt med Jesper Jansson, som gillar att säga till mycket och gillar att liksom blanda sig i mycket, och är ju en väldigt stark man i klubben. De känns ju som på pappret inte optimalt att de skulle liksom kunna fungera tillsammans, där båda kanske vill blanda sig i för mycket i hur spelartruppen ska se ut och sådär. Hade ju varit ett väldigt rimligt alternativ, ett bättre alternativ tycker jag än Clotet, men inte heller helt optimalt. Och då kommer vi till den tränaren som jag tror det blir, och det är ju mitt val på tränarpositionen i den här bygga om videon, och det är ju Marti Cifuentes då, som tränar för tillfället Aalborg. Jag har gjort det sedan början på 2021, och är ju kanske ett namn man känner igen om man har koll på lite ungdomslag så i Allsvenskan. Han tränade i U19 för AIK för några år sedan. Han flyttade sen till Sandefjord, och där tog han upp klubben till från andra divisionen då till högsta divisionen 2019, och sedan höll han även kvar dem 2020 då. Ett resultat som är imponerande på Aalborg, och han tog sig dit istället då. Där han har tränat då två halva säsongen, eftersom Danmark kör höst-vår, så att han tränar ju andra halvan där, och nu har han ju spelat första halvan av säsongen, eller varit tränare där, och det har väl gått ganska bra. De är på en fjärde plats, ett lag som gör ganska mycket mål ändå i den ligan, inte på den nivån med de största giganterna som finns där, men det är också svårt med en klubb som Aalborg. Ett Aalborg som har varit, ja, i mittenklubb får man väl ändå säga, spelat ofta det här nedflyttningsplayoffet, och det var
var ju det också han fick göra när han kom in. De var ju så konstiga playoff i Danmark liksom. Men nu ligger man på fjärde plats, så det är ju ändå liksom Europa och titel playoff. Det kommer att bli om man håller sig kvar där. Så han har haft bra resultat och fin utveckling i sina klubbar han har varit i. Känns som ett väldigt spännande namn. Passar in på den här utländska profilen då. Som har erfarenhet utanför Sverige också. Så känns bra på många sätt där. Dessutom så har han ofta ställt upp med en fembackslinje då. Eller trebackslinje om man vill säga det så. Men liksom ofta 5-3-2 då. Men även ibland då en 5-2-3. Så jag tror att det kommer bli honom. Det har ryktats om honom till Hammarby. Det känns som ett bra val. Det känns som ett spännande alternativ. En tränare som på många sätt jag tror hade kunnat passa in i Hammarby. När jag ställer upp 11 då så väljer jag att ställa upp det i en 5-3-2-formation. Men man kan väldigt lätt göra om den till en 5-2-3 också. Och vi börjar bakifrån och då väljer jag att på målvaktspositionen sätta in Oliver Dovin direkt. Han är ju en jättestor talang. Även om jag tog upp i min senaste video då spelare som allsvenska klubbar borde vara intresserade av eller skulle kunna värva då. Så föreslog jag att det fanns ju till exempel en Andreas Linde som jag tror hade varit ett jättefint alternativ för Hammarby. Men som jag nämnde tidigare då, man har ju värvat den unge lovande målvakten då, Sebastian Selin då, bara 18 år, en riktig jätte, 2,02 lång. Då har man sagt att han ska ingå i den här målvaktstrion man har då. Han är väl tänkt att han ska få speltid i Hammarby Talang då, som han var på lån på även förra året som spelade Division 1. Så att det är ju, han kommer ju vara tredje val för A-laget, medan då Dovin med allra största sannolikhet kommer vara första målvakt, medan då Blasevic är backup målvakt. Jag tror att det kommer att bli i längden ett väldigt bra val. När jag började förbereda den här videon så var det inte klart med Selin, och då föreslog jag två olika vägar man kunde ta. Att man kunde ta in en mer rutinerad målvakt på till exempel ett lån på ett år för att ge Dovin kanske möjligheten att gå ut på lån, eller att han då får lära sig lite mer som backup under ytterligare ett år. Han har spelat några matcher för Hammarbys A-lag men inte prövats riktigt än. Men det ska bli väldigt spännande att se hur han klarar av då att vara första målvakt i Hammarby, vilket jag verkligen tror han kommer vara. Det är ju en av Sveriges största talanger på den positionen och känns ju verkligen som en framtida landslagsmålvakt. Så gillar ju att Hammarby satsar på det. Tycker ju att det är den delen som Hammarby generellt har varit svaga på tidigare, men har under de senaste åren blivit bättre och bättre på att satsa på egna talanger och sådär. Då kommer vi till mittbackspositionerna, då det blir tre stycken i den här formationen jag valt att ställa upp med. Och det känns ju ändå på pappret som man har ganska fullt bland mittbackarna då. Man har Mats Svengård, Björn Paulsen, Rickard Magyar, John Gudny Fjolosson och dessutom då det nyförvärvet Edvin Kurtulus, som jag tror hade kunnat passa perfekt in som hög- och mittback i en fembackslinje. Så jag väljer att sätta in honom direkt där. Jag tror att han kommer ges förtroende. Det är en väldigt lovande spelare, så jag tror att han får fin utveckling i Hammarby. Och sedan då har man ju även ett alternativ att man kan sätta då Simon Sandberg som både skulle kunna lira wingback i den här formationen, men även höger mittback som han har väl gjort vid ett eller två tillfällen innan. Så känns det inte omöjligt, så att om det skulle vara kris att han skulle kunna fylla in. Och jag säger att det känns fullt på den positionen, men det är ju kanske inte hela sanningen. John Gudny Fjolosson är långtidsskadad och inte tillbaka förrän vad beräknas vara juni år, så han missar ju första halvan av säsongen. Dessutom sitter Magyar på ett utgående kontrakt i sommar, så där är ju en spelare man definitivt måste hantera. Då måste man bestämma sig vad man ska göra med Magyar. Ska man förlänga över säsongen, eller ska man ge honom ett längre kontrakt och visa att man tror på honom, eller ska man sälja honom nu? Och det är väl det sista alternativet jag röstar för. Tycker att det kan vara bra att få in lite nytt blod på den positionen. Sedan blir det så att om man säljer honom så får man ju en backlinje, eller har man en backlinje då, där man inte har en enda vänsterfotad frisk mittback. För att det är ju Magyar och Fjolosson som är de två man har i truppen nu, vilket är generellt ganska bra, två stycken, men just i den situationen nu så kan det ju sluta med att man har ingen. Jag hoppar in här lite snabbt, och som ni märker så är det inte samma tid som resten av videon, utan det är så att jag har
hade ett alternativ här på den här positionen som jag var tvungen att byta ut med tanke på att den spelaren just skrivit på för en annan klubb. Så att den spelaren är inte aktuell utan jag har tagit fram ett annat alternativ istället. Och det är ju lite så kanske inte dröm, är väl kanske ett för starkt ord, men en spelare så då skulle kunna ta en startplats på vänster mittbackspositionen för att man vill ha in en vänster fot helt enkelt då. Och jag vill ändå nämna det att det är inte superkrisen då på mittbackspositionen, så att det hade ju varit mycket billigare alternativ att bara förlänga med Magyar. Men det här är spelare då som har kontrakt över säsongen 2022 och han tillhör nu den norska ligafyran Lilleström, och det är Tom Pettersson. Det är säkert ett namn ni känner igen. Han har spelat tidigare i IFK Göteborg, Allsvenskan, men framförallt då Östersund, han även var kapten och storspelade under många säsonger under Graham Potter. Riktigt bra kvalitativ allsvensk mittback och tror att han absolut inte skämt bort sig i Hammarby. Ett annat alternativ skulle kunna vara då Andreas Skogård från Superettan. Han tillhör då Örebro som åkte ur. Också vänsterfotad, så hade ju kunnat lösa det problemet. Åkte ur med Örebro och hade väl kanske inte lika bra säsong som han hade säsongen innan då han bara var på lån. Är ju inte svensk utan dansk, så tar ju upp en utlandsprost då, eller vad man säger, en i Mastrup. Man får bara ha 9 av 18 spelare då, så att det kanske inte är helt optimalt, men är ändå ett alternativ med tanke på att han bara har kontrakt över säsongen 2022. Tycker att han är en duktig mittback som inte ska behöva följa med Örebro ner i Superettan, utan han är inte rågammal heller liksom, så att det är en spelare som jag tror skulle kunna göra det bra ifrån sig, som är liksom ett mer tydligt backup-alternativ än vad Pettersson är. Ett annat alternativ som dock inte är vänsterfotad, som man inte får ut, som man löser inte det problemet med, är ju 22-åriga Josef Colli som också är klubblös. Då Colli som spelade senaste året i Sirius har lämnat Kiev Verona som han var utlånad från, har ju även tillhört Chelsea innan det. Är ju dock en spelare som inte har tagit de kliven man kanske trodde att han skulle göra vid 22 års ålder. Men det är väl kanske för att han inte har spelat speciellt mycket, varken Verona eller Chelsea. Det var egentligen förra säsongen som var hans första riktigt sådär, där han fick spela mycket A-lagsfotboll. Och då kanske det inte är helt optimalt att gå till Hammarby mer som liksom ett fjärde eller femte alternativ och inte liksom kunna spela vecka in och vecka ut. Så det kanske inte är optimalt så för hans utveckling. Men det hade varit ett billigt alternativ tror jag, och det är ju verkligen ett råämne som mittback där det finns mycket potential. Så att det skulle också kunna vara ett alternativ. Men jag väljer då på den positionen att sätta in Tom Pettersson som vänster mittback. Tror att man hade kunnat lösa honom utan någon helt orimlig summa, så sätter in honom där. På centrala mittbackspositionen väljer jag att sätta in Fenger, som jag tycker är en riktigt, riktigt fin mittback och en riktigt bra spelare i Allsvenskan. Sen har man ju även då Björn Paulsson som man också kunde sätta in lite som man vill. Då kommer vi till wingbackpositionerna. På höger wingback sätter jag direkt in Joel Nilsson, nyförvärvet. Tycker ju att han är en väldigt spännande spelare. Är ju lite äldre värvning då med tanke på att han ändå är 27 år, men har många år framför sig och varit, som nämnt då, Mjällbys kanske bästa spelare. Skapar väldigt mycket framåt på den positionen, och det är väl kanske därför jag inte vill ha honom i en fyrbackslinje, för att han är inte alls lika stark defensivt, men han jobbar hårt definitivt och hade kunnat passa liksom i ett pressspel också. Så att en väldigt fin värvning tycker jag kommer ju gratis då. Han har ju som då senaste klubben då Mjällby på sin historik, och då har jag även vänster wingbacken Jersch då, som jag sätter in också, som ska starta. En väldigt fin wingback då framförallt. Lite samma stil där, att visst han kan spela mer, passar bättre in i en fyrbackslinje än Joel Nilsson, men inte helt optimal där heller. Tycker han släpper till för mycket bakåt och inte alltid riktigt helt rätt med positionering och sådär i det defensiva spelet. Men med en trebackslinje bak, liksom som täcker ut bakom honom, så tror jag definitivt att det hade kunnat funka oavsett.
och skapar ju precis som Johan Nelson väldigt mycket framåt. Så ska det bli väldigt spännande att se om Cifuentes använder sig av den här formationen, för jag tror att det kan bli ett väldigt ös framåt, även om det på pappret ser ut att vara en ganska defensiv formation. Men man har inte riktigt något annat alternativ på vänsterbackspositionen, så att väljer att ta in en backup-spelare på den positionen och har väl då två alternativ. För även om man skulle kunna flytta ner Ludvigsson där, så är det ju ändå så att Ludvigsson ska vara längre fram i banan, som antingen som vänsterytter eller som striker, och kan spela väl en match som wingback förra säsongen, och helst ska det vara 0 2022. Michael Lardo skulle också kunna vara någon som kanske skulle kunna flytta ner och ta den rollen, men känns inte helt optimalt. Känns också som han är spelare ämnad för längre fram i banan. Det har ju varit lite problem under 2021 att man har haft för många utländska spelare. Man får ju bara ha 9 av 18 då utländska spelare i truppen, så har försökt ta fram ett svenskt alternativ på de positioner jag vill förstärka också, samtidigt som att man har ju löst till exempel en då med tanke på att Selin kommer in och att Dovin är också då istället för Ostedt då, som inte var svensk. Så att man har redan löst en plats där och det kommer bli några till. Så tror inte det kommer vara en jätteproblematik under 2022. Det första alternativet är då det svenska Anton Kralj då, som har varit wingback och inte alltid startat för Degerfors. Men är en spännande spelare som bara är 23 år gammal, har kontrakt i december 2022. Så att det är en spelare som inte hade kostat allt för mycket. Kanske en spelare som Degerfors förlänga med, för att jag tror att det hade varit bra för Degerfors att förlänga med. Jag tror också att det hade varit bra för Hammarby att plocka in honom som backup. Jag tror att det är en spelare som har mer potential än vad han har visat än, men jag tycker att han håller för allsvenskan definitivt, och som backup då som andra val på den positionen i Hammarby så hade han definitivt funkat. Kanske lite likt Colli där, att det är en spelare som kanske hade varit bättre egentligen personligen av att få mer speltid, men nu pratar vi utifrån Hammarbys synsätt, och då hade han varit ett bra backup-alternativ där. Jag vill också lägga till det här på Anton Kralj, för att jag glömde nämna det helt enkelt, att han har ju haft Cifuentes som tränare under sin tid i Sandefjord. Var där de 2 åren han var där och fick spela väldigt mycket, så skulle kunna tala för honom som alternativ på den positionen. Det andra alternativet är lite mer utifrån om Jersch fortsätter att spela som han har gjort, så är det ju en spelare som kan lämna redan i sommar eller till nästa vinter, för att han har varit väldigt, väldigt bra. Och en 21-årig då dansk vänsterback i Adam Sørensen som har kontrakt till juni 2023 är ju den typen av spelare där man ofta hamnar i summor runt 3-5 miljoner. Han tillhör då för nuvarande Lyngby BK. Han har gjort det bra där, stått för 5 assist på 18 matcher i den klubben den här säsongen. Så är ju en poängsvällande ytterback och passar både in i en fyrbackslinje och i en fembackslinje. Så hade det varit ett bra alternativ om Cifuentes väljer att spela på ett annat sätt, och hade passat även in i längden då han är ändå mångsidig på den positionen, så kan spela både wingback och ytterback då som nämnt. Så att jag tror att han är en spännande spelare man ska ha koll på, och kan han bara ta rätt steg i utvecklingen så tror jag att han kommer att bli en väldigt fin ytterback, och jag tror att han har passat bra in i Hammarby också, där man låter ytterbackarna gå längre framåt, även om oavsett om det är en 4 eller 5-backslinje. Sen kommer vi till det centrala mittfältet då. I den här uppställningen så väljer jag att ställa upp med 3 centrala mittfältare då. Och då är det väl kanske inte helt optimalt nu att Hammarby just nu bara har 3 stycken hela centrala mittfältare. Och det är ju då att man har Bojanic då, som var grymt bra 2019, ett sämre 2020, men ett något bättre 2021, så är ju en spelare som har en enormt bra högsta nivå och spelare som man definitivt ska fortsätta ge förtroende till från Hammarby sida då. Sedan har man även Jeppe Andersen som hade tuffare 2021, blev jag med kaptensbinden, och det är en spelare som jag
hade kunnat tänka mig att Hammarby säljer nu. Med tanke på att det kanske hade varit bra både för honom och Hammarby om att han hade fått liksom en förändring i sin karriär. Han har inte spelat lika bra de senaste 2 åren än vad han gjorde tidigare. Och då när han tappar kaptensbindeln. Dock är ju en öppning nu när han när det kommer in en ny tränare. Att han kan få nytt förtroende där. Kanske kan få ny energi och komma in bättre i Cifuentes spel snarare än Milojevic spel. Sedan till sist har man ju då Viljot Svedberg som är en av allsvenskans bästa största talanger på den positionen. Så jag tycker definitivt att man ska ge honom mycket speltid. Och ja, Cifuentes ska ju definitivt vårda ömt om honom. För det är ju en spelare som har en stor framtid framför sig. Men då nämnt så har man bara 2 centrala mittfältare. Om man väljer att göra sig av med Jeppe Andersson. Så det behövs ju in minst 2 stycken. Så jag har några alternativ som man skulle kunna plocka in på den positionen. I första hand tycker jag att man ska få in en riktigt bra defensiv mittfältare. Och där är det ju ett alternativ som känns riktigt, riktigt bra. För Hammarbys del, och det är en spelare som har ryktats lite om. Och det är ju en spelare som har en koppling till sportchefen Jesper Jansson sedan tidigare. Och det är ju 30-åriga Loret Sadiku som just nu tillhör Krasim Pasa turkiska högsta ligan. Han har kontrakt till sommaren bara, så 6 månader kvar på kontraktet. Hos en Krasim Pasa som ligger på nedflyttningsplats. Känns inte helt omöjligt som att det är en affär som skulle kunna ske för inte allt för många miljoner. Jag tycker att om man tar några miljoner och investerar från Aziz-övergången in på Sadiku så har man gjort ett väldigt fint fönster på den lagdelen. Aziz har ju fått vikariera som defensiv mittfältare även om han kanske generellt har varit liksom mittback. Men Sadiku, då riktig defensiv mittfältare som även han har lirat mittback, så skulle kunna täcka upp på den positionen också om det skulle krävas. Bolltrygg mittfältare som är bra på att vinna boll och täcka ytor, lojal till sitt lag, och en spelare som jag tror hade kunnat passa perfekt in i ett lite offensivare Hammarby också. Ska skydda den lite ömtåliga mittbackslinjen man har haft de senaste åren som inte har fått speciellt bra skydd tycker jag, och hade ju varit en stark, riktig profilvärvning tycker jag. Sedan kanske det är så att man ska ha med sig att det avslutades ju inte på bästa sätt mellan honom och Jesper Jansson i Helsingborg. Han ville lämna och Helsingborg ville inte släppa honom för vilket pris som helst, utan de ville ha sin summa liksom sådär. Det var även lite snack om att han skulle vägspela landslag på icke-sanktionerade datum och då släpptes han inte väg sådär. Men det var 8 år sedan, jag tror inte det spelar så stor roll. Jag tror det betyder mer att Jesper Jansson var han som trodde på Sadiku och han som plockade honom från Värnamo och verkligen liksom tog in honom och gav honom chansen. Så att, jag tror inte det ska vara något större problem. Så att han hade ju varit en perfekt spelare. Men hade man inte kunnat lösa honom så finns det ju ett klubblöst alternativ. Och det är ju då August Erlingmark som senaste säsongen har spelat i IFK Göteborg. Är bara 23 år gammal och står för nuvarande utan kontrakt. Känns väl ganska rimligt att han tar antingen en förlängning med IFK Göteborg. Eller att han tar ett steg till en annan allsvensk klubb. För hans utveckling har inte riktigt gått som man trodde för några år sedan. Och är väl inte en lika bolltrygg spelare som Sadiku då, så känns väl inte lika optimal på den positionen så. Men en tydligare bollvinnare och extremt lojal till vad liksom, tränarens filosofi jobbar hårt, så har passat bra i ett pressspel också. Så tror jag ändå att han har varit en nyttig spelare att plocka in på den positionen. Och kanske det inte hade varit helt omöjligt att man hade kunnat plocka in båda 2. Men i den här videon så väljer jag att plocka in bara Sadiku och sätter in honom i startelvan, den lite mer defensivt anpassade rollen på mittfältet. Sen väljer jag att sätta in Svedberg och Bojanic också i startelvan, så att då har vi den klar, men vi är inte klarvärvade på mittfältet ändå, för jag tycker det behövs en till, och där tycker jag det finns ett extremt bra och passande alternativ i Amir Al Amari då från Halmstad. Det har ju ryktats om honom redan till flera svenska klubbar, däribland Hammarby. Jag tycker att det hade varit ett väldigt bra alternativ. Han är ju en poängstark mittfältare, då framförallt i Superettan, där han har varit riktigt, riktigt grym och producerat mycket poäng för mittfältet. Kanske inte var lika mycket poäng i Halmstad senaste säsongen, men det kan man ändå ha lite förståelse med tanke på att Halmstad gjorde under 1 mål per match, och det var ett väldigt defensivt balanserat lag med anfallare som inte alls presterade
levererade på den nivån som man kan förvänta sig av dem. Så tycker väl kanske inte man ska lasta honom i sin första allsvenska säsong, att han inte kom upp i den poängnivån som han gjorde tidigare. Och jag tror att han hade kunnat öka den poängskörden något enormt i Hammarby. Och 24 år gammal, hade kunnat vara en spelare som hade kunnat göra ett par år här och ändå säljas vidare. Det har vi ändå sett, att det är liksom inte kört bara för att spelarna inte är superunga längre, utan det är en spelare som jag tror hade kunnat passa väldigt bra in i Hammarby, och hade man haft honom då som fjärde alternativ på mittfältet så hade man direkt haft en av allsvenskans mest spännande mittfält. Sist då också vill jag nämna att Alamari också har kontrakt över säsongen 2023. Så kommer det krävas några miljoner för att köpa loss honom. Men är ju en spelare som definitivt inte ska följa med Halmstad ner till Superettan. Någon som inte kommer spela i Superettan 2022 är ju Adam Carlén. Som jag tror också hade kunnat vara ett annat alternativ. Som liksom en till mittfältare till Hammarby. Har ju kontrakt bara över säsongen 2022, så hade det inte varit fullt lika dyr. En väldigt lovande mittfältare som bara är 21 år. Tyckte han var väldigt viktig i Degerfors spel. Och en stor del är att de höll sig kvar i Allsvenskan. Inte fullt så poängstark och kreativ kanske som Alamari, men i Hammarby har han fått mer utrymme att utveckla den sidan. Det kan vara en bra balansspelare som har en stor framtid framför sig, och en spännande spelare som jag tror hade kunnat ta nästa steg i Hammarby. Så han hade kunnat vara ett annat alternativ. Men mina centrala mittfältare som jag plockar in blir då Loret Sadiku och Amir Alamari. Vi har ju pratat lite om formationsförändringar och sådär. Ska det bli en 5-2-3 eller en 5-3-2? Det ställer ju till att ändra om lite grann sådär. Men just det här så valde jag att ställa upp med en 5-3-2, och då väljer jag att sätta in Amo och Selmani som anfallare i den här formationen. Amo hade ju kunnat funka lite mer, som ni har sett Malmö FF i framförallt Champions League, så har ju Bimancevic på pappret varit insatt som anfallare, men mer kanske varit en lite falsk nia kanske man skulle kunna säga. Det skulle kunna Amo också göra, där skulle kunna ta sig ut från kanten eller börja från kanten och kliva in i banan och sådär och avsluta. Och hade man spelat med en trio där framme så hade man kunnat ha Ludvigsson på vänsterkanten, Selman centralt och Amo till höger, på högerkanten. Så att man kan spela på väldigt många olika sätt med Hammarby. Tror ju ändå att Hammarby skulle må bra av att ha ett till offensivt alternativ, som man inte skulle kunna spela typ offensiv mittfält om man hade valt att göra det, eller winger då. Och där finns det ett alternativ som jag verkligen vill ta upp, för med tanke på att man har ju då Lado bara som vänster ytter. På högerkanten har man Amo och Matko och Ludvigsson och Semani som strikers då. Imad Khalil är väl fortfarande med i truppen här, men är väl mer någon typ av extra tränare nu. Mera. Han ska ju vara registrerad i truppen, men spelade ju inte någonting va, under 2021. Sedan har man två yngre anfallare då i Bajere Junior och Leon Hien också. Men de har inte sett speciellt mycket av. För att återvända då till offensiva alternativ, så hade man velat spela med en trio där framme, så tycker jag att det behövs definitivt komma in en vänster ytter. Och hade ju helst också sett att det är en mångsidig spelare som skulle kunna spela på flera offensiva positioner. Även om man liksom skulle ställa upp med fyrbackslinje, då kanske man hade en front fyra då med tre offensiva mittfältare och en striker. Man kan ställa upp på extremt många olika sätt, och det blir intressant att följa hur tränaren väljer att göra. Men jag då tycker att man ska ta in ett offensivt alternativ till. Och drömalternativet hade varit Mamer Tankovic då, som är 26 år gammal, tillhör AIK Aten, som senast då flyttade dit från Hammarby. Har kontrakt i 1,5 år till, men det har ju inte spelat så mycket den här säsongen. Och jag tror att han hade kunnat vara en grym värvning, verkligen. Liksom så, verkligen visa att man vill satsa, man vill vara en guldkandidat, man har plockat in honom. Oavsett om det var på lån eller som permanent lösning. Kan bli lite svårare med tanke på att han har 1,5 år kvar på kontraktet. Kan vara inte jätteintresserad av att släppa honom ett år på lån. Och sedan ska han ha halvår kvar. Och de kanske begär mer, en högre summa än vad Hammarby kan betala om man skulle köpa honom nu också. Sedan för honom personligen så känns det som att han vill nog testa åtminstone en klubb till ute i Europa innan han vänder tillbaka till Allsvenskan så som han gjorde när han kom till Hammarby.
Så då har jag tagit fram ett lite kanske rimligare alternativ. Han har väl framförallt spelat vänsterytter men kan även spela som offensiv mittfältare. Han har spelat mycket och även spelat lite grann på högerkanten. Så en mångsidig spelare då, högerfotade 22-åriga Simen Nordli som just nu tillhör Ålesund och har kontrakt över säsongen 2022. Och det är en spelare som har tagit enorma kliv under 2021 och ni ska få höra hans poäng för han är en extremt poängstark spelare och har inte varit det genom alla sina säsonger. Men den här säsongen var det verkligen något extremt och han på 30 matcher i norska andra ligan gjorde 10 mål och 20 assist. Förra säsongen spelade han och Ålesund i elitserien då 2020, högsta divisionen då i Norge. Då blev det ändå 4 mål och 6 assist på de matcherna han spelade där. Så att, det var inte så att han skämde ut sig i högsta divisionen och då klev ner en nivå med klubben eftersom de åkte ur. Tog sig upp direkt mycket tack vare hans många poäng. Så att det är en spelare som jag tror har en stor framtid och är ju en ålder då du kanske hade kunnat funka för Hammarby att värva honom. Hade han varit ännu yngre så hade han ju gått direkt typ ett Salzburg eller sådär som till exempel Haaland har gjort. Men det är ju den här typen av spelare som jag gärna vill se att allsvenska klubbar hugger på. För att han är i en ålder av 22 år. Han har spelat sin absolut bästa fotboll i Norges andra liga. Var där och hugg. Låt inte en norsk högsta divisionsklubb plocka honom. Han har bara kontrakt över ett år. Det kommer krävas några miljoner för att lösa honom. Men låt liksom inte norska eller danska toppklubbar plocka honom. Utan där måste allsvenska klubbar bli bättre på att hugga. Och Cifuentes har väl säkert koll på honom. Han har ju sin historia i Norge. Så hade det inte varit ett helt omöjligt alternativ där heller. Och ja, det är ju en spelare som jag tror hade kunnat göra det enormt bra i Hammarby. Poängstark, vill gå framåt, har en instinkt till att göra mål och assist. Kan spela på många offensiva positioner. Hade även kunnat fylla en liknande roll som jag föreslog att Amo skulle kunna göra lite mer och sådär. I en anfallsduo, men den ena är något lägre i planen. Lite som en skuggafallare, falsk nia, vad man nu vill kalla det. Så att ja, jag tror att han hade kunnat vara ett jättefint alternativ för Hammarby och många andra klubbar. Därför väljer jag att sätta in honom i Hammarby. Det blev en lång video det här. Det var flera positioner som skulle tillsättas dessutom en tränare. Så att vill ju sammanställa det lite då. I den här bygger om videon valde jag att sälja Jeppe Andersson, Dennis Widgren. Maggar också som jag valde att sälja. Sedan Kalle Björklund då skulle också kunna lämna. Eller om man väljer att förlänga honom, han skulle kunna vara ett extra alternativ på mittbackspositionen. Och då in har det ju redan klart att målvakten Sebastian Selin kom in. Edvin Kurtulus är också värvad precis som Joel Nilsson. Sedan plockade jag in då Tom Pettersson, Adam Sörensen, Loret Sadiko, Amir Al-Amari och Simen Nordli. Och det här var då min ombyggnad av Hammarby. Ni får jättegärna kommentera vad ni tyckte om den här videon. Och vilka lag ni vill se att jag bygger om i fortsättningen. Jag kan bygga om allsvenska, precis som utländska klubbar. Tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att gilla den. Och prenumerera på kanalen om ni tyckte om den. Så ses vi i en ny video snart igen. Hej då!